Hej, Simon heter jag. Tänkte berätta lite om mina erfarenheter att arbeta som säljare. I början när man ska sälja en produkt eller tjänst så hittar man oftast en produkt eller tjänst som man tycker är jättebra och vill berätta om möjligheterna med den här tjänsten för alla som man träffar. Och i början så är ju man har inte pratat med någon, så alla är ju potentiella kunder för den här tjänsten. Man brukar kalla sådana potentiella kunder eller människor som man kanske har pratat med för prospekt. Så i början är det jätteenkelt, man är entusiastisk, man har inte pratat med någon, så det bara går runt och se vilka som kanske kan ha behov av att använda den här tjänsten eller den här produkten. Och det är kul att berätta om den. Men sen när man har jobbat ett tag och pratat med kanske 10 personer, 20 personer, 100 personer, så börjar det bli svårt att hålla koll på exakt vilket typ av intresse folk har, hur de skulle använda den här tjänsten i sin verksamhet eller produkten. Man kanske blandar ihop olika möten och sådär och för att det är mycket information man tar in. Och då kan det vara bra att ha ett hjälpmedel så man kan hålla koll på sina kundrelationer eller prospektrelationer. Eller man kanske har varit på en mässa och hört någon föreläsa och tycker att men det där var en intressant person eller ett intressant företag. De kommer nog ha jättemycket nytta av den här produkten eller den här tjänsten. Och då kan man ju spara den här kontakten, men det räcker inte bara att samla på kontakter, man måste göra någonting mer om och man måste organisera sina kontakter. Och för en del år sedan så kom jag i kontakt med det här problemet att vi är fler inom företaget som säljer våra tjänster och vi håller, det är inte bara de kontakterna som finns i mitt huvud och i min telefonbok, utan det är fler och fler och fler och då uppstår ett behov att organisera sina kontakter och föra anteckningar på vad man har pratat om och vilka behov företag har och också när man ska i säljprocessen. Om man har några kontakter så kan man hålla reda på när man ska ta nästa möte och när det är lägligt att återknyta. Men desto mer kontakter man har, desto mer information och komplext blir det att hålla reda på när man ska prata med olika personer och vem man ska prata med och sådär. Andra företag är också inne i, de kan inte lägga så mycket fokus på det här kanske som du pratar om, så att de kanske håller på med ett projekt eller de kanske inte har budget för tillfället, men kanske till hösten eller nästa år eller något, så kanske det är intressant att se över behovet och kanske köpa in den produkten eller tjänsten du har. Ofta är det ju så att man har behov av olika saker vid olika tillfällen, så att då är det bra att kunna ta en anteckning, att göra en återkomst eller ett nytt möte eller följa upp, till exempel ringa och kolla att nu ni sa att till hösten så var det här intressant, är ni klar med det projektet ni har? Eller har ni den budgeten som behövs för att köpa den här varan? Det räcker ju med att bara höra av sig i rätt tid så kanske man får ett ja. Ja, just nu är vi redo och just nu har vi ett behov av att skaffa den här produkten. Och då är det ju jättetrevligt att få bli leverantör och leverera den här produkten eller tjänsten till företaget. Men för att förenkla den här processen, i början när man börjar som säljare så har man ju en jättemarknad. Man har inte pratat med någon. Man kan ju prata med allt och alla, men efter ett tag så blir det svårare och svårare eftersom att man har så mycket kontakter och människor att hålla reda på. Och för att organisera sina kundrelationer så kan man göra det i ett program som gör att man håller koll på vem man har pratat med, om vad man har pratat och när det är dags att göra nästa kontakt. Man kanske har skickat en offert, då är det bra att följa upp den offerten med ett möte så att man kan få ett avslut.
Och då har vi på e-handelslösningar.se tagit fram ett sånt här webbaserat program så att man kan hålla koll på sina kontakter. Och det kallas för CRM. Ett CRM-program håller koll på dina kontakter och dina återkomster. Och även på de som inte har blivit kund, de som är kund och så vidare. Så vitsen i ett sånt här program är att man skriver ner de aktiviteter man har haft så man kan följa upp och göra nya aktiviteter. Så har man haft ett möte så skriver man upp det och sen så skriver man också in ett datum för en återkomst när det är dags att återkomma till den här potentiella kunden eller kunden. För att om man bara har ett möte och sen så följer man inte upp det, då ska man veta att även om den här personen eller företaget är väldigt intresserad av den här produkten eller tjänsten, så är det väldigt mycket som konkurrerar om ens uppmärksamhet. Så att det är högst troligt att de träffar andra säljare och andra produkter och har nya utmaningar hela tiden. Så att de ska komma ihåg just dig och återkomma till dig och tacka ja, så ska det verkligen vara enormt stort behov av dem. För att varje dag så exponeras man för enormt mycket intryck och erbjudanden. Så att det är nästan ett måste som säljare att man återkommer och följer upp och frågar om det, frågar om affären helt enkelt. Om de är intresserade av att göra affär, om de ser behovet och om de vill bli kund. Och gör man det så får man ofta också ja, jo, men det vill vi eller vi vill det sen eller den här personen ska ta ett beslut eller någonting ska äga rum innan vi kan gå in och göra den här affären. Och då kan man skriva in det, vilket datum det är dags att återkomma och så kan man skriva ner till exempel att om de har sagt att ja, vi ska efter det här projektet så ska vi behöva den här produkten eller den här tjänsten. Då kan man skriva ner det och så kan man återkomma. Och genom att man för anteckningar så har man koll på sin kund och sin kunds behov. Och då är det mycket angenämare för kunden för att den vill inte komma i situationen och behöva förklara sig från början, vem de är, vad de gör, vilka behov de har. Utan de vill att man har koll på dem så att man kan ta diskussionen vidare från där man var och inte behöver börja från scratch. Så ett sånt här program som håller reda på dina kundkontakter, den säljprocess som ni jobbar i. Du kanske jobbar med en produkt eller en tjänst. Du kanske jobbar med att det är viktigt hur produkten är, också viktigt hur att folk tycker om den här produkten. Du kanske är ambassadör för den här produkten. Du kanske jobbar med människorelationer. Det kanske är viktigt att andra människor upptäcker den här produkten och kan sprida den kanske på andra geografiska platser eller hur du nu har tänkt att den här produkten ska spridas. Om du jobbar till exempel med att få in andra återförsäljare så är det inte bara viktigt hur du säljer utan det är viktigt också att dina säljare har bra verktyg för att kunna hantera sina kontakter. Så du kanske själv är duktig på att hantera dina kontakter. Men om du ska jobba i lite större skala, lite proffsigare, så är det viktigt också att ni alla tillsammans, om ni är flera säljare, inte springer på samma kund. För då blir det konstigt. Och då är det bra att ha ett register av sina kunder och koppla kunderna till olika personer. Så att varje person har sin kund eller sitt område. Så att om en kund finns i systemet så har man koll på vem som bearbetar den här kunden. Och det är också bra om någon blir sjuk eller någon slutar, att man kan följa upp och se exakt vad som har hänt. För det är svårt annars för andra att hjälpa till med ett sälj om man inte kan ha följa tracking över all kundrelation som ägt rum. I sitt system så kanske man ser att först så träffades vi på mässan och sen har vi pratat vid telefon och sen så hade vi en lunch tillsammans. Och man har kommit fram till att det här är våra behov, det här är våra utmaningar som vi står inför, vi behöver lösa det här och det här. Och det kan man skriva in i sitt program. Och sen senare så kanske man hittar lösningar och produkter som löser den här kundens problem. Och då är det ypperligt att återkomma och säga att idag löser vår produkt eller vår tjänst eller vår kompetens och vi har de här problemen som ni står inför så vi kan hjälpa er. För det är det handlar om att vara företagare, att lösa andra företags och andra människors problem.
desto mer problem man kan lösa, desto mer nytta kan man göra och så desto mer pengar kan man tjäna. Och genom att hålla koll på alla sina kunder, alla människor man har träffat, alla deras problem, så är det lätt att gå igenom sin databas och se vilka kunder kan vi hjälpa nu. Och så är det lätt att kontakta dem och se om de har möjlighet att köpa in den här hjälpen. För att även om man har behov så kanske man inte har ekonomin eller läget inte rätt. Och med sånt här kundrelationsprogram så blir det mycket lättare och effektivare att göra det här säljarbetet som i början kan vara ganska enkelt. Men i takt med att man blir bättre och bättre, också svårare och svårare för att man har fler och fler kontakter. Och man vill ju inte jobba hårdare och hårdare och hårdare resten av livet. Till slut går man in i väggen utan att man vill jobba effektivt även fast man har en stor skara människor som man har träffat. Och man kan inte hålla reda på hur många kontakter som helst själv. Men genom att ta anteckningar i ett sånt här program så kan programmet hålla reda på vad det är läge att göra just idag med CRM-program. Så vi har utvecklat ett sådant program och kan hjälpa att jobba med ett sådant här program. Så att om ni vill så kan ni få en introduktion till hur jobbar man med ett sådant här program? Hur kan man använda ett sådant här program i min business för att bli effektivare? Och hur kan du också till och med om du har återförsäljare hjälpa andra att jobba med ett sådant här program? För att ni är ju inte starkare eller bättre än er organisation. Du kanske gör ett fantastiskt säljjobb, men hur är ni i team? Och hur kan ni som team hjälpa varandra, team att nätverka? Du kanske har en säljare i en annan stad som är jätteduktig och då kanske du har en stöter på en kund där i den stan via telefon eller något och du är smidigt att kunna bolla över den kunden så att de kan göra ett personligt möte eller sådär. Så det finns jättemånga anledningar varför att jobba med sina kontakter i ett program, för då kan man jobba effektivare och professionellare. Och det här programmet funkar som så att du ser dina aktiviteter, så du ser vilka aktiviteter du ska göra idag. Du ser om du har missat och gjort aktiviteter, så att då ligger de kvar. Så att det är som en kalender, fast om du ska göra någonting ett visst datum och du inte gör det så ligger den kvar. Så att du blir hela tiden påmind tills du har gjort den. Och när du har gjort en aktivitet så skapa alltid en återkomst, alltså en ny aktivitet. Så att när du är klar med ett möte så kan du fråga på mötet när det är lämpligt att återkomma. Hur lång betänketid behöver ni eller vad det är för process ni går igenom för att ta det här beslutet. Och då kanske de säger att ja, men vi behöver en månad eller en vecka eller någonting. Då fyller du i den återkomst om en månad. Vad är det för någonting de väntar på, vilket beslut de ska ta. Och så följer du upp då. Och då är det kanske läge att göra ett avslut, att göra affär. Och hade du haft för många bollar att hålla reda på själv, då hade din energi, dina resurser gått åt att hålla reda på vem du ska prata med om när. Istället för att använda din energi för att berätta om vad det är för lösningar du kan göra. Berätta om vad ni kan hjälpa dem med. Och, så att använd din energi till den kreativa biten som ett program inte kan göra. Att presentera saker, hitta lösningar, hitta sätt att jobba, träffa nya människor. Istället för att använda din energi för att sitta i en kalender och ja, försöka pussla ihop och fundera på vem är det jag ska ringa nu. För att annars kommer du ganska snart drunkna i kontakter och kommer inte kunna hantera alla dina kontakter på ett effektivt sätt. Med ett program som kan dela in dina kontakter och dina återkomster på rätt sätt så kan programmet tala om för dig vilka är de mest heta potentiella kunderna just nu och du kan lägga din energi på dem. Så rätt kund får din uppmärksamhet vid rätt tillfälle. Om du vill testa det här eller vill veta mer eller sådär så är du jättevälkommen. Så jag skulle gärna vilja hjälpa dig med ett sådant här program för jag tycker det är kul att lösa problem. Jag tror att den kostnaden kontra vad du tjänar är att det finns ett väldigt fördelaktigt förhållande där. Så att det här programmet är inte speciellt dyrt.
Och det finns väldigt mycket att vinna och tjäna på att använda ett sånt här program. Så gå gärna in på ehandelslösningar.se, klicka under IT-tjänster och klicka på CRM. Du kan också gå in på direktadressen ehandelslösningar.se/CRM, så kommer du direkt till det här programmet och kan då se och läsa på mer. Du kan kontakta oss om du skulle vilja prova ett sådant här program. Du kan ringa till mig eller någon av mina kollegor för att få veta mer eller om vi ska registrera in er. Så det är väl det viktigaste jag har berättat om hur man kan jobba med så här kundrelationsprogram. Så att man kan bli effektivare, så att man kan göra rätt sak vid rätt tillfälle. Det är roligare att jobba, för att om man ser en möjlighet eller en människa, så kan man fylla in det i ett sådant här program. Och sen så kan man då vid ett senare tillfälle så kan man eller man kan börja bearbeta den här kontakten, och man kan vid ett senare tillfälle så kan man göra ett avslut så att det blir en kund. Man låter programmet hjälpa en. Så att jag har haft mycket nytta av sånt här program, och jag tror också att ni kan ha nytta av att jobba med ett program så att ni kan lägga in potentiella kunder. Det är också bra att om kunder är lite så här halvintresserade, kan man skriva det, och så kan man komma med ett erbjudande. Så att man kanske har en kampanj eller en rea eller någonting. Kunden kanske tycker din produkt eller tjänst är bra, men de kanske tycker priset är fel. Kan man skriva upp det? Och så kan man komma med ett erbjudande, och så kan man skicka ut det till sina kontakter. Och så får man kanske en napp, några stycken, som en viss procent som vill bli kunder. Så att det är ypperligt att bygga sin databas, sin lista av potentiella kunder och sina kunder. Och på det här sättet så kan man också föra statistik på hur många av sina möten, hur många av sina prospekt leder till kunder. Jag kunde se till exempel att 19,2% av mina kunder som jag besökte under ett år faktiskt blev kunder. Alltså 19,2%. Om jag gjorde så här många möten så blev så här mycket kunder. Så att jag kunde se det, och det var väldigt motiverande, för då ser jag att men om jag gör mer möten så blir det mer kunder. Tillfälligt kanske jag får några nej, men det kanske är bara för att de just nu i tiden inte är redo, men det betyder kanske inte att de inte är intresserade, utan det kan vara olika saker som gör att just nu, men då kanske jag längre fram till hösten får fler ja och fler intresserade, för att då har jag bearbetat dem på våren och då är de beredda sen. Så att det här handlar om number, det här handlar om kvantitet och kvalitet. Med sådana här program så kan du både ha en större mängd, men kan också ha en större mängd men kan också ha en bättre kvalitet. Och tillsammans så kommer både större mängd och större kvalitet i ditt säljarbete ge dig oerhörda fördelar, oerhörd frukt. Så du kan jobba effektivare och få mer resultat på din arbetade tid. Så att det finns, har du inte använt ett sånt här kundrelationsprogram, så kan jag varmt rekommendera dig att testa. Och du får gärna använda vårt. För vi utvecklar det så att med tanke att just att man ska kunna vara effektivare. Vi har utvecklat det så att det är onlinebaserat, så man kommer åt det över internet. Vi använder det själva så att vi utvecklar det för att förenkla vår vardag. Och vi vill gärna kunna förenkla för andra människor i sina kundrelationer. Därför vill vi gärna ha in, vi skulle gärna vilja helt enkelt erbjuda den här tjänsten till er och föra en dialog vilka kundrelationsbehov vi kan hjälpa er med. Så jättevälkommen till ehandelslösningar.se/CRM, så får ni veta mer om den här tjänsten, hur man kan jobba med sina kunder med ett sånt verktyg. Tack så mycket. Hej.